definitivt. Det loppet vi har framför oss, struken nummer 4. Bilen släpper iväg dem där, bra inleder två misstämmer perfekt, längre ut kommer nummer 5, Superfoto Chinik som är kvick ut. Ett Lincoln Lawyer kan inte hålla täten, längre ut laddar 7, April Love, det är liksom nummer 8, Island Life. Som också är på gång för Ulf Olsson. Illa till inledningsvis och den Kihlström med nummer 3, Valley Brodde. Farligt i tredje form, möjligtvis att han kan hitta ner i positionen tredje ytter. Det är små marginaler där nere i alla fall. Men vi har 8, Island Life, där framme i täten. Väldigt bra ner som tre i andra får ur den första svängen. Fram i täten så har vi 8 Island Life. Kommer till 500 meter passering på en 12,2. Leder med nummer 5 Superfoto Chinik i rygg på ledaren. Trea på innerspår med ett Lincoln Lawyer. Etta i andra får 7 April Lande DE. Som kommer ifrån skrällsegeln här på Solvallen. Två Mr. Perfect, tvåa i andra spår, tredje ytter, där finns nummer 3, Valleybrodde. Trea på innen, ett Lincoln Lawyer, längre ner där innebär 9, Black to Burn. Fyra i andra spår, nummer 10, Scampi, följt av nummer 6, I Am Dynamite. Sladdade bakom det, Claes Svensson med 11, Whiskey Akema. Nu kommer Kihlström, med nummer 3, Valleybrodde, tar ett initiativ, samtidigt som Ulf Olsson har dämpat tempot med 8, Island Life. Kommer upp fram till passerat 1000 meter med 8, Island Life. Som ju är en kapabel häst. Har vunnit 13 av sina 31 starter i karriären. Har dämpat till 16 och 3. Vilket innebär att Olsson har dragit ner på tempot ordentligt. Där framme i täten. Kihlström fram i rätt läge med 3. Väldigt bra det. För att kunna ge ledande 8 Island Life en match under slutrundan. Ryggledaren 45 Superfoto Chinik. Påbörjat avancemang från sista positionen. Va? Whiskey Akema som är på väg framför Claes Svensson. Har något ryggat två i 11, Whiskey Akema i Jim Oskarsson verkar angelägen med nummer 2 Mr. Perfect på väg ut i tredje spår för att ge sin häst chansen också med sig 11, Whiskey Akema. Nummer 8 Island Life leder in i den sista svängen, bra långsida går nummer 2 Mr. Perfect. Kommer upp ut en topp tätt, du under 3, väldigt bra, det är ett i andra spår. 2 Mr. Perfect går bra där ute i tredje spår med 350 kvar. Fram i ledningen 8, Island Life. På gång också Claes Svensson. Med 11, Whiskey Akema. Det är upploppdags med nummer 8, Island Life. I ledningen här kommer 3, väldigt bra. Det andra går i tredje nummer 2, Mr. Perfect. Längst ut 11, Whiskey Akema. Flera med chans. 2, Mr. Perfect. Inmed finns Island Life. Väldigt bra. Det längst ut 11, Whiskey Akema. Som är på väg att koppla greppet den sista biten för Claes Svensson. Och fixar segern i V86-avslutningen. Vi seger för 11, Whiskey Akema. Och ingen överraskning om man lyssnar på Micke Nybrink. Nej, men så man senaste loppet så var det ingen överraskning. Hästen var ju strålande bra när han vann i Halmstad. Det var ingen slump att han vann idag. Lång sist, runda allt och var kanonbra. Och vad sägs om lite segerglädje från stallbacken? Varsågod Åsa. Ja, den segerglädjen har börjat, inte dämpa sig kanske, men har försvunnit in i dig nu. Den var väldigt tydlig nyss. Ja, fys, det här är ju fruktansvärt. Men du jobbade bra på upploppet. Ja, jag gjorde det, va? Jobbade bra. Vad hade du för tankar? Jag pratade med Claes tidigare och han tyckte ju verkligen att chansen fanns, men läget var ju som det var. Han var ju riktigt bra senast, så det är klart att man hade förhoppningar på att det kunde gå bra. Men spåret var inget roligt och vädret var inget roligt och det såg inte, jag tycker han såg seg ut, men nej, han kämpade in i mål hela vägen. Är det lite Whiskey Akemas signum, eller vad är hans signum? Ja, alltså, det känns som att han har utvecklats och har lite av varje, eller det mesta av mycket. Det är bra att ha det mesta av mycket. Det är bra det. Nu ringer telefonen också, nu är många som vill gratulera. Jag säger grattis först. Tack så hemskt mycket. En stor stund för ägaren Martina Nilsson, vars syster är Claes Svenssons man. Eller vars syster är Claes Svenssons fru.